Välkomna! Dagens lektion handlar om två grannar som råkar träffas utanför sina hus. Det är en solig förmiddag i ett lugnt bostadsområde i Sverige. David, en SFI-elev från USA som bor med sin svenska fru, kommer ut från sitt hus. Han får syn på sin granne, Fatima, som är ute med sina 2 barn. Fatima kommer från Afghanistan och har bott i området ett tag. De har bara hejat på varandra snabbt tidigare, men idag verkar det finnas tid för ett längre samtal. Lyssna noggrant på samtalet mellan dem flera gånger. Försök att lära dig nya ord och uttryck. Efteråt kan du gå med i vår telegramkanal, länken finns under videon, och svara på flervalsfrågor om denna lektion för att öva ännu mer. Nu kör vi! Hej Fatima! Hej David! Vilken fin dag det är idag. Ja, verkligen underbart väder. Ni brukar inte vara ute så här på förmiddagarna, eller? Nej, oftast är jag på SFI då. Men idag hade vi ingen lektion. Så jag passade på att gå ut och njuta av solen lite. Och du då? Är ni på väg någonstans? Vi är bara ute och leker lite. Barnen behövde få springa av sig lite energi. De har varit inne hela morgonen. Jag förstår det. De ser ut att ha kul. Hur gamla är de? Hon som leker med bollen är 7 och han som sitter bredvid henne är 5. Min fru och jag, vi har inga barn än. Men kanske i framtiden. Hur trivs ni i Sverige då? Du har bott här ett tag, eller hur? Ja, det har blivit några år nu. Det var svårt i början med språket och allting som var nytt. Men nu känns det mer som hemma. Svenskarna är snälla och hjälpsamma. Det är min upplevelse också. Jag har bara varit här i 1 år. Och svenskarna är fortfarande lite knepiga ibland. Men alla är väldigt tålmodiga när jag försöker prata. Ja, det är bra. Fortsätt bara att öva. Det kommer mer och mer. Går du på SFI? Japp, jag försöker lära mig så snabbt som möjligt. Min fru pratar ju svenska, så hon hjälper mig också en del. Men det är fortfarande mycket att lära. Ja, jag vet precis hur det känns. SFI hjälpte mig mycket i början. Vilken nivå går du på? Jag går på D-nivån nu. Det börjar bli lite mer avancerat. Aha, bra jobbat. Jag gick igenom alla nivåerna. Det tar tid, men det är värt det. Har du några favoritord på svenska än? Fika är ett bra ord. Och lagom. De verkar beskriva mycket av den svenska kulturen. Haha, ja det stämmer bra. Vi brukar också fika mycket. Och lagom är ett viktigt ord att förstå här. Verkligen. Hur har det varit för dina barn att anpassa sig till Sverige med skolan och så? Det har gått ganska bra faktiskt. Barn anpassar sig ofta snabbare än vuxna. De har fått bra kompisar i skolan och på fritids. Språket gick också fortare för dem. Det är skönt att höra. Det är ju viktigt att barnen trivs. Ja, det är det viktigaste. Men säg till om du behöver någon hjälp med svenskan någon gång. Jag kan kanske svara på någon fråga eller så. Tack så mycket. Det uppskattar jag verkligen. Kanske kan jag bjuda på en fika någon dag som tack. Men det behöver du inte. Men det låter trevligt. Vi kan ta en fika i parken någon dag när vädret är fint. Perfekt. Jag ser fram emot det. Nu ska jag nog gå in igen innan jag bränner mig i solen. Ja, gör det du. Vi ska nog vara ute en stund till. Ha en fin dag. Detsamma. Hej då. Hej då. Hälsa din fru. Det ska jag göra. Anita, gör inte så. Lyssna igen för att anteckna nya ord och öva senare.
Hej Fatima! Hej David! Vilken fin dag det är idag. Ja, verkligen underbart väder. Ni brukar inte vara ute så här på förmiddagarna, eller? Nej, oftast är jag på SFI då. Men idag hade vi ingen lektion. Så jag passade på att gå ut och njuta av solen lite. Och du då? Är ni på väg någonstans? Vi är bara ute och leker lite. Barnen behövde få springa av sig lite energi. De har varit inne hela morgonen. Jag förstår det. De ser ut att ha kul. Hur gamla är de? Hon som leker med bollen är 7 och han som sitter bredvid henne är 5. Min fru och jag, vi har inga barn än. Men kanske i framtiden. Hur trivs ni i Sverige då? Du har bott här ett tag, eller hur? Ja, det har blivit några år nu. Det var svårt i början med språket och allting som var nytt. Men nu känns det mer som hemma. Svenskarna är snälla och hjälpsamma. Det är min upplevelse också. Jag har bara varit här i 1 år. Och svenskarna är fortfarande lite knepiga ibland. Men alla är väldigt tålmodiga när jag försöker prata. Ja, det är bra. Fortsätt bara att öva. Det kommer mer och mer. Går du på SFI? Japp, jag försöker lära mig så snabbt som möjligt. Min fru pratar ju svenska, så hon hjälper mig också en del. Men det är fortfarande mycket att lära. Ja, jag vet precis hur det känns. SFI hjälpte mig mycket i början. Vilken nivå går du på? Jag går på D-nivån nu. Det börjar bli lite mer avancerat. Aha, bra jobbat. Jag gick igenom alla nivåerna. Det tar tid, men det är värt det. Har du några favoritord på svenska än? Fika är ett bra ord. Och lagom. De verkar beskriva mycket av den svenska kulturen. Haha, ja det stämmer bra. Vi brukar också fika mycket. Och lagom är ett viktigt ord att förstå här. Verkligen. Hur har det varit för dina barn att anpassa sig till Sverige med skolan och så? Det har gått ganska bra faktiskt. Barn anpassar sig ofta snabbare än vuxna. De har fått bra kompisar i skolan och på fritids. Språket gick också fortare för dem. Det är skönt att höra. Det är ju viktigt att barnen trivs. Ja, det är det viktigaste. Men säg till om du behöver någon hjälp med svenskan någon gång. Jag kan kanske svara på någon fråga eller så. Tack så mycket. Det uppskattar jag verkligen. Kanske kan jag bjuda på en fika någon dag som tack. Men det behöver du inte. Men det låter trevligt. Vi kan ta en fika i parken någon dag när vädret är fint. Perfekt. Jag ser fram emot det. Nu ska jag nog gå in igen innan jag bränner mig i solen. Ja, gör det du. Vi ska nog vara ute en stund till. Ha en fin dag. Detsamma. Hej då. Hej då. Hälsa din fru. Det ska jag göra. Anita, gör inte så. Okej, fantastiska tittare. Innan ni går vidare, låt mig berätta om något riktigt coolt här på YouTube. Det kallas Super Thanks. Det är ett sätt att visa extra kärlek och stöd till kanalen och det är enkelt att använda. Vill du visa extra kärlek och stöd till oss? Då, tryck på den lilla Super Thanks-knappen precis nedanför videon och stötta oss hur mycket som helst du vill. Det är som att ge oss en high five direkt genom skärmen. Genom att använda Super Thanks hjälper du till att göra det möjligt för oss att skapa ännu bättre innehåll för er alla. Så om du gillar vad du ser och du vill se mer av det, varför inte ge oss ett Super Thanks? Tack så mycket för ert stöd på förhand. Ni är de bästa och jag uppskattar varje liten gest av stöd från er. Innan vi avslutar vill jag påminna er om att glömma inte att gilla den här videon om ni har lärt er något nytt idag.
Dela den med era vänner om ni tror att de skulle ha nytta av det här. Och självklart prenumerera på kanalen så att ni inte missar kommande lärorika lektioner. Tack för att ni tittade och vi ses snart igen på vår nästa svenska lektion. Adjö!